Ja, då ska ni vara välkomna till avsnitt 2 utav Nördar söker. Fan, idag är det Nördar söker jobb. Det är inte så kul på jobbet idag, i ärlighetens namn. Jag tänkte presentera här i serien arbetsplatser vi gärna skulle vilja lämna med kort varsel. Den från den välkända arbetsplatsen. Vad hade den... hade den sålt IKEA så hade den nog hetat typ Stallet eller något sånt där. Någon lite mer flashig återförsäljare hade kallat den för typ Ergo Pro. Men den konstitueras då utav en 12 år gammal kontorstol. Två stycken backar, en från HP. Och annan är bara någon vanlig flyttkartong eller Transfargo. Sen har man då kontorsutrustningen består av en avdankad gammal PC-burk. Man har en avläggningsyta här. Ja, och sen har man då datorn stående på skrivbordet. Det fördelaktiga med den här då är att man kan ha en massa så här sköna här när man får den här Watch Your Back videon på USB-sticka som tillhör den här Ergo Pro-miljön, så kallas den här Brookback Mountain Seat. Då sitter man så här. Det är... så här sitter man då. Ja, sen kan man då sitta... man ska inte vara 47 år och avdankad när man sitter här. Man kan då sitta så här, kan man sitta också. Man vill hänga över tangentbordet så här. Jättebra. Ni ser. Så. Ja, så. Datan. Sen har vi konsulten. Ja, han sitter här bakom och fnissar. Undrar om ni ser honom nedsjunken i sin Ergo Deluxe. Ja, just det. Det finns massor av varianter på att sitta på det här jobbet. Hörs jag.